hjälpa liksom vloggen. Jag är här. Jag tänkte här bara, den låg och gömde sig. Så här är det. Den här vloggen är som jag sa i förra vloggen faktiskt. När jag gjorde, vi i familjen hade en dörr till köket när vi tog den var liten. Det låg upp där förresten. På tal om det. Men då hade jag min telefon där vid lampan här. Alltså mammas nästkrampa faktiskt. Mamma gav mig två förut. Jag sa sen att jag hade precis gjort det. Men jag kan ha ont bara för det. Men det är faktiskt sant faktiskt. Hon har faktiskt nästkrampa i afton. Det är en hour för henne. Alltså, hon har hans lyfts faktiskt. För att när hon har namnsdag så får vi julklappar. Det är bara för att det är ju på själva julafton faktiskt. För vi firar alltid julafton här hos min familj faktiskt. Förut när jag var mindre så firade vi julafton här också. Fast då bodde min farmor och farfar här. Inte längre, men då var de det. Och jag firade också julafton hemma hos min mormor och morfar ett tag. Men det blev längre. Jag ändras på det nu faktiskt. För att min mamma tycker att det är bättre att vi har det här. För att du vet inte. Vår mormor. Jag säger inte varför. Vår mormor ska stå och laga mat och stressa upp sig mycket. Så, och det är det min mammas mamma. Hon är fast pensionär förstås. Det är inte bra att stå och hålla på med sånt här när det är jul. Alltså på själva julafton. Så det är därför vi har jul, så därför vi firar julafton, firar jul här hos min familj. Det är därför jag har inte så mycket julpynt hemma hos mig egentligen. Där jag bor faktiskt. I förra vloggen, eller jag kan inte förra vloggen så, utan så i den på beskrivningen som jag gjorde, i den vloggen jag gjorde förut, Heine, alldeles nyss, som är upplagd nu, så skrev jag att jag sitter i Österrike. Det stämmer ju. Och sen så ska ju Tindra iväg nu på tisdag. Det sa jag däremot inte i vloggen dock. Men jag skrev det på beskrivningen på den andra vloggen bara. Men jag säger det nu faktiskt. Och nästa vlogg är ju så blir det till och med att Tindra ska iväg nu på tisdag. För att hon ska nu till High Chaparral nämligen. Före oss. Före mig egentligen. Före mig och vår grupp. Eller egentligen FUB. Faktiskt. Alltså FUB. Faktiskt, för vi ska ju dit med FB också, ska vi, men Tindra ska ju dit för oss, faktiskt. Faktiskt, hon är det som, hon har aldrig med semester nämligen redan nu, faktiskt. Faktiskt, hon har fast det, om man ska vara ärlig. Jag får med semester nu på fredag igen, alltså nu på fredag, som hon kommer i den här veckan, så börjar imorgon, faktiskt. Då får jag alltså min semester faktiskt. Det är bara jag utan jag, Kitty, Viktor, Torbjörn, Lars, Björn, Kevin, min granne, Elias, faktiskt, Mattias, tänker nu här. Maria Lindqvist, bland annat. Dan, Kristin, Ulrika, Peter, har jag redan. Ulrika, som jag har kontakt med på Messenger. Maja, Nathalie. Tobias, Andreas, så det är alla vi tar semester nu på fredag redan. Faktiskt, det är så himla skönt. Men också väldigt tomt faktiskt. För att samtidigt som det är väldigt skönt faktiskt. Men sen blir det kul ändå för på lördagen dagen efter. Då åker jag iväg till Österrike nämligen. Så jag... Då nästa gång, så det är nu på fredag, nu som jag kommer ska jag få hjälp igen att packa. För att... Jag ska iväg på lördag väldigt tidigt på morgonen tror jag, för att
vi ska åka iväg nu faktiskt, för på väg till Österrike ska vi säga till och på hotell, bland annat i Tyskland till exempel och sådär. Så det är en del som vi ska göra faktiskt uppe i Österrike. Jag har ju varit där tidigare, nämligen. Du vet att jag har varit där 2 gånger tidigare, men det här är min tredje gång, men första gången i huvudstaden, Wien. Det är första gången faktiskt. Och det har jag någon gång då när jag är där uppe, tror jag, för om det, så att, om det finns wifi där uppe, så kommer jag göra vlogg om det så fall. Faktiskt. Nu är Victoria i Österrike, men faktiskt ungefär sådär. Antingen så gör jag nu är Victoria i Österrike, eller så gör jag nu är vi familjen i Österrike. Typ ungefär sådär, antingen om mig eller om familjen. Eller jo, familjen blir det faktiskt. Så nu är vi nu är vi i huvudstaden Wien som ligger i Österrike. Ungefär så, eller så gör jag nu är vi i Österrike. Ungefär så typ. Ungefär så typ att vi är där redan då. Jag säger det redan nu att jag är med om det redan nu faktiskt. Att vi ska dit. Så missar jag vloggen som när jag är där uppe i Österrike faktiskt. Så missar inte det. Jag har varit där tidigare faktiskt. För jag har bilat ner till Italien. Det är därför egentligen faktiskt jag har varit där. Innsbruck och tänker nu Innsbruck och även Salzburg till och med. Just i Österrike. Faktiskt, och min bror, en av mina äldre brorsor, har fyllt år då, faktiskt. Men det är väl samma faktiskt. Och så ska jag till oss till Danmark snart med mig, alltså hästingskullen. Mitt boende, för att säga det, men det ska vi, och så ska vi också till och med till, inte bara ska samma land, utan vi bor i Danmark, men också ska vi ska samma land och High Chaparral. Men jag ska dit med vår grupp FUB faktiskt, men Tindra däremot, hon ska dit nu på tisdag redan. Men med sitt boende, nästa gång är hon det till och med, så tänkte jag tänka mig nu på tisdag så åker Tindra till High Chaparral, nu på tisdag så ska jag Tindra till High Chaparral med sitt boende. Gud, aj. Det sätter halsen, varför det? Första gången jag sätter halsen mitt i vloggen. Jag dricker någonting, jag kommer inte allt det. Förlåt att jag... Vänta. Förlåt. Jag kommer en röjd in när jag hostar mitt i vloggen. Vloggen menar jag. Det här vi dricker förresten. Det här jag sa igår. Faktiskt. Det är faktiskt Ramlösa faktiskt. Med smak av hallon och äpple. Från Ramlösa hälsobrunn. Det är jättegodiskt. Det här drack jag igår nämligen. Det är mitt godis nämligen. Faktiskt. Jag köper på torsdagar men jag äter på lördagar. Jag kommer att fråga om det hemma också, faktiskt. Betala om det, ja. Så nu, Victor, så tänker jag till nu, att man kan säga att jag sparar lite lördag. Ja, kan man säga. Så nu, Victoria köper godis på torsdagar, men sparar till lördag. Så nu, Victoria köper godis på torsdagar, men äter. Så nu. Om du tänker jag nu. Vad säger man? Nu.
på torsdagar. Victoria köper godis på torsdagar men sparar till lördagar. Vad säger du så? Eller sparar till det till lördagen. Att äta på lördagen så väl. Ja. Så nu. Victoria köper godis på torsdagar men äter så nu. Nej, hur säger man? Så varje torsdag så köper Victoria godis men så nu. Varje torsdag så köper Victoria godis men sparar det till lördagar, eller säger man så? Det är till godis på lördagar. Vill du veta inte det, jag menar att köpa det på torsdagar men jag sparar det till lördagen. Ja, att du är det på lördagar. Victoria, man säger att varje torsdag så köper Victoria godis men äter sitt godis på lördagar, eller vad säger man? Jag vet inte om man ska säga så. Vänta nu. Varje torsdag så köper Victoria godis men sparar det till lördagen. Till lördagen på lördagen, ja. Ungefär så. Att jag äter inte godis på lördagar men jag köper torsdagen egentligen. Jag köper det då men jag sparar det till lördagen. Så kan jag säga. Ja. Sen nu. Varje torsdag så köper Victoria godis men sparar det till på lördagar. Eller att, ja, ungefär så. Typ ungefär. Ungefär. Ja, faktiskt. Minns inte den vloggen i alla fall att jag sparar, att jag köper godis men jag äter på lördagar. Så blir det väl. Att jag äter godis på lördagar. Ja. Sen nu. Victoria, varje torsdag så köper Victoria godis men Victoria äter godis på lördagar men köper det på, ungefär så fall. Jag har inte exakt, men ungefär så får jag vlogg på fallet. Jag gör ju det, jag sparar ju godis. Jag köper det men jag sparar det till lördagarna, måste jag egentligen. Ja. Förut så kommer jag mitt hår. Det här är mammas hårborste egentligen. Jag tog den bara jag hittade den andra borsten. Och det här är min dricka som jag drack precis, faktiskt. Men det är väldigt sant. Oj, vänta lite, jag är här, alltså bara fixar jag sängen. Jag känner inget till det, aj. Jag slår mig själv. Jag har ont i benet redan, det här benet faktiskt. Jag skojar fast inte, jag har fast det. Alltså. Men som sagt, så är det så faktiskt. Så nästa vlogg är inte om godis dock, nej, utan det är då Tindra att göra faktiskt. För att hon ska till High Chaparral nu på tisdag faktiskt. Så nu på tisdag så ska Tindra till High Chaparral med sitt boende. Missa inte den vloggen. Det är fast sant faktiskt, hon ska också det. Men däremot den här klänningen har jag inte haft i många år, däremot faktiskt. Ja, det är. Victoria har haft sin, det här är min sommarklänning egentligen. Men ändå, jag är ju andra klänningar också, tjejer. Faktiskt. Jag var tvungen med min dricka för jag har satt halsen innan, det är därför. Men om ni ser mer om mig på det ännu mer faktiskt, såklart. Min vlogga kommer jag faktiskt. Även imorgon till och med också faktiskt. För att imorgon kommer en till vlogg faktiskt. Kanske med Kitty igen. Kanske vi får se. För att jag kommer göra en vlogg då med henne. Ändå faktiskt. För att faktiskt Victor jobbar igen där på imorgon. På helbarhet. Jag ser han på tisdag igen. Men däremot så... Så gav jag med Kitty imorgon faktiskt, har tänkt faktiskt. För att åka över TikToks video med faktiskt. Jag låter henne det. Att vi ser TikToks video imorgon. Vi ska också göra det imorgon. För jag låter, så vi låter henne det. Men vi ser också en vlogg med henne också till och med igen. Fast den här gången är det mig och henne och Tindra att göra faktiskt. För att sist så var jag och Tindra och Kitty på träffordansen i Kungälv. Nämligen. Och den vloggen ska jag imorgon faktiskt. Det tänker man nu. Victoria och Tindra och Kitty har varit på träffordansen. Sen nu. Så tänker man nu. Jag har tagit massor lätt.
Det var så här, man var när vi har öppnat upp fönstret. Men så jag sa där, det var sant faktiskt. Victoria och Tindra och Kitty har varit, Victoria och Tindra och Kitty har varit på Träffeldansen. Victoria och Tindra och Kitty har varit på Träffeldansen. Ja, ungefär så att jag har varit där i alla fall. Faktiskt, att vi var det egentligen. Victoria och Tindra och Kitty har varit på Träffeldansen i Kungälv. Såhär, sist så var Victoria och Tindra och Kitty har varit på Träffeldansen i Kungälv. Missa den här vloggen imorgon med mig och Kitty. För det är faktiskt sant faktiskt. För vi var också det. Men nästa vlogg som jag ska göra idag är ju som jag sa förut om Tindra att göra. Folk ska ju till här Chaparral nu på tisdag. Så missa den här vloggen idag, ikväll. Sen gör jag två nya vloggar här faktiskt för att jag tänkte att passa på ändå. Det blir fint väder ute, vet jag allt. Men glöm inte på den i alla fall och ha en här dag som nästa vlogg. Nu ska jag kolla på Viktor och Gustav Norén nu på TV4 Play. Så glöm inte att kika in alla mina vloggar och alla mina bilder och mina TikTok-videor. Och inte bara det. Gå även in och kika in på Tindras Instagram-bilder och hennes livesändningar också om ni vill se såklart. Så här, om Tindra har livesändning igen så kan ni gå in så här, och kika in hennes livesändningar också. Faktiskt om så att hon ska ha det igen snart, hoppas jag. Och jag tänkte att hon ska göra det, så jag berättar lite grann om han kör bara och visa faktiskt lite grann för er faktiskt. Men såklart så glöm inte att gå in och kika på hennes bilder och gilla dem. Men också glöm inte att gilla Tindras bilder heller. Gå in och kika på hennes bilder och även hennes kanal på YouTube. Hennes egna men också även våra gemensamma. Och även så går ni också in och kika på hennes TikTok-videor och gilla dem. Ni kan inte kommentera på hennes TikTok-videor, men ni kan i alla fall gå in och gilla dem i alla fall. Det kan jag göra. För glöm inte att kika in hennes TikTok-videor heller. Och även Instagram-bilden heller. För det var just Tindra Forsberg bara på Facebook. Och det är Tindra Siglingsvänner på Instagram. Faktiskt bara. Och så är det samma sak där fast på TikTok också. Siglingsvänner. Tindra 907 någon som var det var faktiskt. Så glöm inte att kika in dem. Så vi ses i nästa vlogg. Vi ses, puss puss.